Vi ska nu repetera vad en syra är och vad en bas är. Vi kommer att gå in på starka syror, svaga syror, vattnets autoprotolys, buffertsystem, samt på slutet illustrera hur en buffert fungerar genom ett räkneexempel. Vattnets egenskaper är rätt speciella. Det är, som vi tidigare har kommit in på, mycket starka intermolekylära krafter, krafter mellan molekylerna i vatten. Det leder till att det är hög smältpunkt och hög kokpunkt. Det blir också hög ångbildningsenergi och hög värmekapacitet. Och det är faktiskt det som gör att det blir skillnad på kustklimat och inlandsklimat. Nära kusten så har vi inte lika stora variationer i temperatur som vi har långt in i inlandet, som till exempel i Sibirien, där det är stora skillnader. Vattnet värms upp på sommaren och kyls av på vintern, och det buffrar värme skulle man kunna säga. Det är också det som gör att det är effektivt att svettas i torrt klimat. Genom svettdroppar på huden som avdunstar så gör vi oss av med energi. För det går åt energi för att avdunsta vattnet. Några andra märkliga egenheter hos vatten är att den fasta fasen är lättare än den flytande fasen. Isen lägger sig på ytan av sjön istället för på botten, vilket är praktiskt när man ska åka skridskor. En annan egenhet är att eftersom det är en sån polär molekyl så löser den salter väldigt bra. Vatten har också egenheten att det kan reagera med sig självt. Om man har två vattenmolekyler så kan den ena knycka en väte från den andra och vi får en molekyl H3O+, oxoniumjon kallas den, och en OH- som då är hydroxyljon. Det skriver man på kemispråk så här. H2 plus H2 blir H3O plus plus OH minus. Nu kan man väl säga att kemister till naturen är lite lata. Så det är ingen som brukar orka skriva ut H3O plus. Utan man brukar förenkla det hela och skriva det istället. H2O blir H plus plus OH minus. Och alla kemister vet att när man skriver H plus i en vattenlösning så menar man egentligen H3O plus. Och man brukar till och med säga vätejon istället för oxoniumjon som det egentligen är. Så den här reaktionen, H2O blir H plus plus O minus, det kallas för vattnets autoprotolys. Och auto betyder själv, proto kommer från proton och lys från lysis som betyder sönderdelning. Alltså själv sönderdelning skulle man kunna säga. Vi har en jämviktskonstant. H plus gånger O minus genom H2. Men eftersom vattnets koncentration i princip är konstant så förenklar vi och får K är lika med H plus gånger O minus, och det är 10 på minus 14. Ju mer vätejoner vi har desto surare är det, och i rent vatten så är H plus lika med O minus koncentrationen, och båda är då 10 på minus 7 mol per liter. Och man brukar skriva det som att pH är lika med 7. P står för minus 10 logaritmen av koncentrationen då. Och om pH är 7 så är också pOH 7. Och ju mer hydroxyljoner vi har desto mer basiskt är det. Så pH över 7 basiskt, pH under 7 surt. Den enklaste definitionen av en syra det är att en syra avger H+, alternativt att den tar upp hydroxyljoner OH-. Baser å sin sida avger OH- eller tar upp H+, vätejoner. Här har vi några vanliga syror. Saltsyra, HCl, alltså väteklorid. Salpetersyra, väte och en nitrat, NO3. Alltså kväve och syre, 3 stycken syratomer. Svavelsyra, H2SO4. Kolsyra, H2CO3. Och löser man det här i vatten, så saltsyra löser upp så blir H plus plus Cl minus. Salpetersyra blir H plus plus NO3 minus. Svavelsyra blir H plus, 2 stycken, plus sulfatjon, SO4 2 minus. Medan kolsyra kan lösa upp så blir 2H plus plus CO3 2 minus. Som ni ser här har jag gjort långa pilar åt
höger för saltsyra, salpetersyra och svavelsyra. Medan pilarna till vänster för de tre bara är korta. Och det beror på att det är åt höger som reaktionen är dominant. Löser man saltsyra i vatten så är saltsyran så stark, kallar man det, att i princip allt löser upp så blir H plus plus Cl minus. Kolsyra däremot, ja, det blir mer en balans mellan höger och vänster i reaktionen. Så, starka och svaga syror. Avgivande vätejon kallas då för dissociation eller sönderdelning. Eller med ett annat ord, protolys. Och starka syror är syror som är fullständigt protoliserade i vattenlösning. Så saltsyra, HCl, den går helt över och blir vätejon plus kloridjon. Medan svaga syror bara är delvis protoliserade i vattenlösning. Kolsyra är en sån svag syra. Så saltsyra, stark syra. Kolsyra, en svag syra. HCl blir H plus plus kloridjon. Medan koldioxid plus vatten i första steget blir kolsyra. Och kolsyran kan lösa upp sig i två steg. Först till vätejon plus HCO3 minus. Och sen HCO3 minus blir H plus plus CO3 2 minus. Och minustecknet hamnar lite snett på slutet. En liten förklaring här, det står G inom parentes efter CO2 och det betyder att det är gasfas. Det står AQ inom parentes på H2CO3 och det betyder att det är en vattenlösning efter aqua för vatten. Några exempel på starka och svaga syror och baser. Ja, svavelsyra, salpetersyra, saltsyra har vi nämnt som starka syror. Fluorsyra också en stark syra. Etsar för övrigt glas, en verksamhet som är ganska miljöfarlig. Fluorsyra är ingen trevlig förening. Starka baser, kaustik soda, släkt kalk, kalciumhydroxid och även magnesiumhydroxid. Och med parentesen här så menas alltså att det går en kalcium på två hydroxyljoner. Två stycken OH- på en kalcium. Svaga syror, kolsyra har vi nämnt. Andra är ättiksyra, citronsyra, myrsyra, smörsyra. Smörsyra är det som luktar illa i härsket smör. Och ammonium är också en svag syra. En svag bas är ammoniak och även vätekarbonat, HCO3-. Det är viktigt att skilja på stark syra och koncentrerad syra. Om du vill uppnå ett måttligt lågt pH i en lösning så kan antingen sätta till en stor tillsats av en svag syra eller en liten tillsats av en stark syra. Men vid riktigt lågt pH så sänks inte pH ytterligare om du sätter till mer svag syra. Du kan alltså få samma pH vid olika koncentration. Till vänster här har vi en stark syra som är utspädd och till höger har vi en svag syra som är koncentrerad. Om du räknar att antalet H+ här till vänster och till höger så är det faktiskt lika många. I den starka syran så är alla väteklorid, de är uppdelade i H+ och Cl-. Men för den svaga syran, det R här står för någon slags kolkedja, som till exempel i ättiksyra. Där är många syremolekyler inte dissocierade, inte sönderdelade. Okej, dags att testa din förståelse. Tänk dig att du har en lösning som innehåller både NO4+, ammonium, och NH3, ammoniak. Och så har vi den här jämvikten, NO3 plus H+, blir NO4+. Och den reaktionen kan gå åt båda hållen. Vad händer om vi tillsätter stark syra? Och då kan vi tänka oss att vi helt enkelt tillsätter H+. Ja, detta är ett buffertsystem. Om vi tillsätter lite H+, så förskjuter vi jämvikten mot höger. Och när vi förskjuter jämvikten mot höger så kommer alltså en del H+ att reagera med ammoniak, NO3, och bilda NO4+. Så tillsätter vi 10 vätejoner så kommer det inte vara 10 fria vätejoner ytterligare i lösningen efteråt. Man säger att lösningen buffrar mot pH-förändringen. I naturliga vatten finns det några olika buffertsystem. Vi har karbonatsystemet
som har med kolsyra att göra. Vi har aluminiumsystemet som har med aluminiums löslighet att göra. Och vi har en mängd organiska syror. Organiska syror kommer från nedbrytning av organiskt material. Som till exempel träd, mossa och så vidare. Som en liten fördjupning så här på slutet, låt oss genom ett räkneexempel visa hur ett buffertsystem fungerar. Tänk dig två stycken behållare, en liter vatten i varje. I den ena uppnår vi pH 5,5 genom att sätta till lite saltsyra. Och i den andra pH 5,5 genom att sätta till lite kolsyra. Och till de här båda lösningarna ska vi nu sätta till 70 mikromol saltsyra. Mikro står för 10 upp till minus 6. Vad kommer att hända? Hur kommer pH ändras i de här två? Vi sätter alltså till en stark syra i bägge fallen. I den första behållaren så hade vi uppnått pH 5,5 med hjälp av en stark syra. Så där finns det ingen löst HCl, ingen löst saltsyra, utan all saltsyra har sönderdelats till H+ och Cl-. Men vad gäller den andra behållaren där vi har uppnått det genom kolsyra så har vi jämviktsreaktioner. Vi har koldioxid som löser sig i vatten och blir kolsyra. Vi har kolsyra som dissocierar till H+ och vätekarbonatjon. Och vätekarbonatjon som dissocierar till H+ och karbonatjon. Det som kommer att hända är att i bägare 1, det är en liter vatten med löst HCl och pH 5,5, vi antar en temperatur på 25 grader, så kommer pH efter att vara 5. Det vill säga att vi har en vätejonkoncentration på 10 upp till minus 5 mol per liter. I bägare 2 däremot så kommer pH vara 5,1 och vätejonkoncentrationen därmed 0,8 gånger 10 upp till minus 5 mol per liter. Vi fick alltså inte en lika stor förändring av pH i den andra blandningen som i den första. I blandningen där hade kolsyra som kunde buffra tillsatsen av stark syra så blev förändringen inte lika stor. Varför denna skillnad då? Ja, i bägare 1 så hade vi innan tillsats av den här starka syran 3 gånger 10 minus 6 mol per liter av klorid. Och efter har vi 1 gånger 10 minus 5. I bägare 2 så har vi ingen klorid i början. Vi har en del vätekarbonat, vilket man får räkna ut med jämviktskonstant och uttryck och så vidare. Det gör vi inte här. Och karbonatjonen är i princip 0 i detta pH. Och efter har vi 7 gånger 10 minus 6 mol per liter av kloridjon, 1,2 gånger 10 minus 6 av vätekarbonat och fortfarande i princip 0 av karbonatjonen. Så 1,2 där jämfört med 3,0 i vätekarbonatjon. Och detta betyder att en andel av de H+ vi har tillsatt har reagerat med vätekarbonatjon. Så vi har nu 1,8 gånger 10 minus 6 mol per liter mindre av vätekarbonatjonen än vi hade innan. Vi har alltså förbrukat en del av vätejonerna vi satte till. Och i den reaktionen här så är det alltså vi har drivit den här reaktionen mot vänster för att vi sätter till H+. Så i en reversibel reaktion tillsätter vi någonting så att vi ökar koncentrationen på ena sidan så driver vi reaktionen åt den andra sidan.